Då har vi genomgång här för anläggningsskötarna. Nej, det där är till den brandkårsnyckeln. Den funkar ju här. Sen här ligger en nyckel som är till den här. Den här ska inte göra in det. Liksom. Jag undrar sen vi ska kolla på det här. Där kommer det stå, tänk att ni ska dra ett larm så får ni se hur... Kommer det röra sig? Ja. Inga problem. Det är ett barn här. Det i huset inte. Andra hyresgäster går ut. Alla kontor. Kan man stänga direkt härifrån eller? Viktigt meddelande. Viktigt meddelande. Vi har fått ett brandtillbud i byggnaden. Vi får be samtliga att omedelbart lämna lokalerna genom närmaste utgång. Följ personalens anvisningar. Det är slut. Då är det tyst, men det är fortfarande brand, ser du. Ja. Då är det återställning. Så man, det här man vänder. Och sen är det här stopp. Sen det här. Ja. Sen om du klickar en gång där och blir tyst, då kan du klicka där igen, då kommer det börja låta. Okej. Men återställer du, då kommer det, då måste det komma ett nytt larm. Okej. Ja. Är det för att ifall man måste upprepa det här i högtalarna? Ja, men det här är egentligen bara brandkåren som ska pilla med. Alltså om men, skulle hända... Kommer du höra så här till brandkåren? Kommer de meddelas på brandkåren eller vadå? Nej, det här är bara lokalt. Så om det går larm, då måste ju någon ringa brandkåren. Okej. Okay. Okej, telefonnummer till brandkåren? 112. Exakt, och sen då är det brandkåren som ska tysta och liksom återställa. Okej. Okay. Men jag menar... Ska vi tappa det här då? Ska vi lägga det i kassen istället? Nej, men jag tror att vi ska ha den här. Ja, det måste vara i närheten. Vi måste ha den i närheten. Tänk om ni barn leker med den eller? Ja, men vi kan fixa någonting här så att inte barnen kommer. Ska vi lägga det där? Ja, det kan vi göra. För där kommer lite barnen. Ja, yeah. Så det här går larmet. Är det på hela lokalen? Man tystar därifrån? Ja. Det här och sen nyckel och den här. Ja. Ja. Och det står ju där bra tidigt liksom, så det... Sen är det klart. Det är där ni tystar och återställer larm. Om man tystar, när det är brand och man tystar, alltså ändå man tystar det, man ska inte tysta det. Och när det går, nej, det ska alltså, brandkåren göra det här. Om det går ett larm och man tystar liksom. Det är ju inte så bra. Nej, utan det ska få gå tills brandkåren är här. Ja. Och sen får de, okej. Okay. Men, men om det är falsk larm då? På något vis. Då kan vi stänga av den själva. Då får man ju kolla liksom. Var finns det känsliga punkten? Där borta. Oj, där. Vi har ju en ritning här. Ni kommer ju få mappar här sen i ritningen. Och det står ju i displayen, men nu står det ju 2-1 till exempel. Ja. Så på ritningen ser man ju vart larmet kommer ifrån. Okej. Här har ni till exempel köket, här har ni tre detektorer, okay. Där är en detektor, och de har ju siffror här. Okej, okay. Du vet vad exakt så vi kommer att se var det brinner när larmet går. Vi behöver inte börja springa runt här och kolla var larmet eller vad det var brannet, utan vi ser det. Det kommer att stå 1/4, ja. Och då kommer ni kolla på ritningen och då ser ni att det är den detektorn. Just det, ja. Och så går ni dit och kollar och så ser ni att men det är någon som har en stor röker här. Ja. Vad är det så grejer också? Det här är ju så här fler kriterier, så de ska inte reagera på sånt. Nej. De behöver lite... Men det här är en svackla som vi har. Ja, just det. Kan de reagera på de här? Vi kör ju såna här fyrverkerier på bröllop och förlovningar. Just. Men det finns väl inga på de ställen? Ovanför dansgården? Det finns här. Det är bara här i köket. Jo, för här kör vi ju också fyrverk. Jag tror att det kan reagera på dem. Du vet vilka fyrverkerier vi menar. Som det som sprutar. Som ska ha värme och rök ska jag ha. Ja, och det är det ju inte. Utan det är ju bara det här. Kosmetiskt. Jo, precis. Så att det ska nog inte vara några bekymmer. Och sen inne i köket, där är det bara värmedetektorer. Det är bara värme? Ja, så det är ingen rök i köket. Det är ingen rök. Nej.
Så det är egentligen bara köket, sen är ju källaren där nere, två stycken också. Ja, källaren behövs inte. Där sitter två däckare. Men vanlig rök, cigarettrök eller... Nej, det ska jag inte. Nej. Men det här bara är svarta rök. Tänk om man sätter igång... Men om det åker precis på den, jag vet inte. För jag vet inte hur varma de här knistrorna är. Kan de? Inte tillräckligt. Det skulle vara värme. Ja. Liksom. Vi har inte haft någon annan krögare där det har reagerat på sånt. Nej. Det finns något annat. Det finns det här isfacklar, stora isfacklar man lägger på golvet. Sen man trycker in det och då står det på taget nästan. Ja, det måste ju nästan vara så när du har på fotbollssupportrarna liksom. Som då ryker som... Ja. Går det skitare annanstans? För det här brukar isfacklarna vara. Nej, ja, det ska inte vara... Och det är ingen rök från dem. Worst case får de ju slå av. Men skulle det vara att ni är här och det händer, då får du ju slå av. Ja. Men, eller också så lägger vi inte så. Nej, lägger vi det. För ni kör ju inte igång de grejerna när ni inte är här. Det är ju personal här. Ja, det är ju personalen som fixar. Ja, jag menar det. Detektorerna är ju rätt smarta. Alltså de har ju liksom... algoritmer så att de bara ska reagera på brandrök. Okay. Och ingenting annat. Så det ska ju mycket till för att den ska ha falska armar på sånt. Och det är ju ingen rök från dem. Nej. De står ju inte där och blossar. Och det här är rökeri som vi har. Rökmaskinen, det är ju en annan rök också. Det är ju inte brand. Är det, alltså, om det är varmt samtidigt som rök. Då kan... Nej, det är kall. Nej, det är kall rök. Ja. Då ska det inte kunna. Okej. Ja. Yes. Och sen har ni larmknappar, såna där va? Ja. De är röda? Ja, de trycker man ju in, då går ju larmet. Lyft på locket. Lyft på locket, då går larmet. Ja. Lyft på locket och tryck. Men tänk om någon barn ska... Det är om ni ser... Det kommer inte. Ja. Krossa i glaset. Du måste krossa det? Ja. Måste krossa det? Ja. Okej. Så det är inte bara att liksom byta av locket? Sen står det på skyltarna där att man ska ringa brandkåren själv. Ja, det är bra. Och sen här har ni ju ett reservglas. För det måste man ju byta ut om man krossar ett glas. Ja. Då måste man stoppa in ett nytt. Okej. Det är bra. Ja. Så vi ska gå igenom handhavande vid brandlarm. Det är egentligen här ni kommer jobba liksom. Tysta och återställa. Tekniskt fel, då kommer det bli... Det måste finnas vara fel på skärmen. Då blir det på den där. Okej. Då kommer den tjuta sådär. Okej. Då har ni där, tysta summer. Ja. Då får ni tyst. Okej, och sen? Sen kan ni kolla vad det är för fel. Ja. Sen ringa. Och ni vill veta vad som står på skärmen? Ja, men då kan ni säga fel styrutgång i nummer 1 till exempel. Igen. Då vet ni lite vad det handlar om. Och då kommer ni hit rusande så. Kommer vi med? Då kommer vi med. Vi kommer nästa vecka. Så det är väl inte så mycket ni kan göra när det är fel arm liksom. Nej. Det kan ju vara. Det är om någon ska gå och pilla på någon detektor och ni kollar bara så att det ser schysst ut. Ja. Men det skulle inte vara någon bekymmer. Nej. Du skulle inte vara någon. Men för det enda det är just det här med barnen, men de kommer ju liksom inte. Nej. Sen här är ju Bibeln. Bibeln. Den ska man alltid skriva i så fort man gör något. Okej. Typ om det blir ett felarm också kan ni skriva felarm. Okej. Och datum och... Ja, exakt. Ja, så att det finns en logg liksom. Är det brandmyndigheterna som kräver att vi skriver eller...? Ja, det är regelverket som säger att man ska ha en kontroll. Det är för eget ansvar också. Egen kontroll. Men vi kommer ju ha service på det här också. Okay. Så vi hjälper att ha koll på det. Ja. Så att det utförs rätt. Eller servas. Likadant om man frånkopplar något till exempel. Ska man skriva det, att man har frånkopplat en detektor till exempel. Så att man har tillkopplat den. Okej. Så liksom allt man gör ska man skriva ner.
Det här är första. Månadsprov. Ska vi gå igenom varje månad inom brand? Ska vi testa? Ja, med månadsprov då ska vi egentligen bara kolla att grannlampa är och lyser, inga frånkopplingar och att det är fri tillgång till centralen. Bara en check, snabb check. Ja, vi får inte ha någonting här. Det måste vara helt fritt. Det ska ju vara, du ska kunna komma åt den. Alltså, en liten månad, vad ska det stå? Blockera, vi ska inte blockera. Nej. Så det är egentligen, ja, men kolla så att grön lampa lyser. Ja. Allt står. Inga felarm, ingenting. Nej. Så, okay. Och då skriver man även i boken månadskontroll OK. Så datum. Ja. Månadskontroll OK, ja. Det står längst bak den här. Kontroll av åtgång till central utrustning där på första blodet. Nej, det var inte så. Nej, det är inte så många knappar. You can start. Det här har man fått. Ja, exakt. Det kommer man gå igenom. Utförande av kvartalsprov. Jag vet inte om det ska de göra.